Hej! Idag tänkte jag att jag ska försöka svara på några frågor som har börjat komma upp här lite nu efter att jag har börjat göra mera svenskspråkiga videon. Och det är vad fan jag är för någonting. Varför talar jag svenska om jag är från Finland? Hur hänger allt det här ihop? Så det tänkte jag att jag ska försöka reda upp idag. Jag är ju då alltså finlandssvensk. Och för att förklara det här fenomenet finlandssvensk så har jag satt ihop 5 stycken av de mest populäraste frågorna eller vanligaste frågorna som man får som finlandssvensk. Så först och främst, vad är finlandssvenskar? Finlandssvenskar är finländare vars modersmål är svenska och inte finska. Jag brukar förklara det här för utlänningar att det är typ som franska kanadensare, vilket är en ganska bra jämförelse egentligen. Vi är en ganska liten minoritet, ungefär 5,4% av Finlands befolkning har svenska som modersmål och är med andra ord finlandssvenskar. Och fast vi har svenska som modersmål så gör inte oss till mindre finländare på något sätt. Vi hejar inte på Sverige i ishockey eller något sånt. Och vi vill fortfarande bli kallade finländare. Och nästa fråga är ju då såklart, varför finns det finlandssvenskar? Orsaken till att det finns svenskatalande finländare är för att Finland hörde till Sverige back in the day för väldigt länge sedan. Om du vill veta mer om det så får du läsa det på Wikipedia, för att jag orkar inte gå in på det. Och vad är då finlandssvenska? Finlandssvenska är den svenskan som vi finlandssvenskar talar. Ganska straightforward. Det är precis samma språk som man talar i Sverige, men det skiljer sig på uttalet. Man kan säga att det är typ som skillnaden mellan amerikansk engelska och brittisk engelska. Och precis på samma sätt som man i USA kanske använder vissa ord och uttryck som man inte skulle göra i England, och i England så använder man ord och uttryck som man inte skulle använda i USA. Så på samma sätt så har vi också finlandssvenska ord och uttryck som du inte skulle höra i Sverige, och i Sverige använder de ord, uttryck, slang som vi finlandssvenskar inte använder. Men vi förstår varandra till 100%. Jag tycker det är jätteroligt den här skillnaden mellan vad vi kallar rikssvenska, alltså svenska som de talar i Sverige, och finlandssvenskan. Och det här är definitivt något som jag vill gå in på mera i detalj i en video down the line. Men bara som ett exempel, ett ord som vi använder i Finland på svenska som de inte använder i Sverige är hoppeligen. Jag sa det här i en video och någon märkte faktiskt det. Hoppeligen betyder förhoppningsvis och är tydligen ett finlandssvenskt påhitt. Och talar då alla finlandssvenskar lika? Det gör vi inte. Finlandssvenska kan låta väldigt olika beroende på var i landet du bor. Precis som med alla andra språk så finns det en massa ljuvliga dialekter. Jag tror att det som jag talar är vad som kallas standard finlandssvenska, men skulle du fråga mina kompisar i Västra Nyland så skulle de säkert säga att jag nog har en liten Helsingfors-dialekt. Människor från Helsingfors brukar liksom tala lite så här. Det är liksom lite som en Valley Girl-accent, men att det är liksom finlandssvenska. Jag tror inte att jag ska försöka mig på några mera dialekter, det kan bli lite offensive. Sista frågan, kan finlandssvenskar tala finska? De flesta finlandssvenskarna talar också finska. Vi lär oss det i skolan och vi behöver det ganska ofta. Många är också tvåspråkiga, vilket betyder att ena föräldern talar finska, andra föräldern talar svenska. Men så finns det ju också städer med svenskspråkig majoritet, så där behöver du inte egentligen den där finskan till vardags, vilket gör att de inte heller riktigt pratar finska. Bonusfråga, finns det något kända finlandssvenskar? Det finns det, till exempel Tove Jansson, ett ord, Mumin. Så har vi Jean Sibelius som är kompositören som gjorde Finlandia. Linus Torvalds som grundar Linux. Och Markel Levengood som är superkänd i Sverige och han är programledare och någon slags TV-personlighet. Så inte så illa. Det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Ge den gärna en tummen upp om ni gjorde det. Om ni vill följa mig på Instagram, Snapchat, Twitter så hittar ni alla mina användarnamn här nere. Och ja, så ses vi snart igen. Hejdå!